Rött täcke alltså, MB Ayla. Vitt täcke, Tarzan Boy. Svart, Bastian. Ska vi se, där går boxen upp. Oj, Ayla kan inte stå och sova där inte. Men det gör inte Tarzan Boy som bara drar iväg i en stor ledning nu. Före Bastian och Ayla. Men Ayla tuggar på där bakom. Kanske kan komma upp till en andra plats, men det är osäkert. Men det är i alla fall Tarzan Boy som tar ledningen före, eller vinsten före Bastian med Ayla på tredje plats.